that släpper Moby Play. The record is dying. Why don't we license it to these movies and TV shows? Albumet säljer mer än 10 miljoner exemplar och Moby hittar en ny publik tack vare reklamfilmens genomslag. I think that was the first time that a serious artist just willingly said yes, put it out there. Och snart vill alla, även de kreddigaste indiebanden, hoppa på tåget. Irony about that song was I wasn't even gonna put it on the record. Välkomna till Retro. När artister får allt svårare att leva på sin musik så har reklam blivit en viktig inkomstkälla. Vi är på väg hem till artisten Moby som tidigt förstod vad branschen var på väg. På albumet Play finns inte ett spår som inte sålts till reklam, film eller tv. We're just figuring it because I... When Play came out, it was this very small record, and it didn't get played on radio. It didn't get much press attention. It didn't get MTV support. And so my manager and I thought, well, the record is dying. Why don't we license it to these movies and TV shows? I think that was the first time that a serious artist just willingly said yes, put it out there without feeling like he was selling out. Det var ju faktiskt helt nytt att ta en sorts dansmusik sound kombinerade med liksom samplade röster från gammal blues och gospel. The song Porcelain was in the movie The Beach, and that really is what reached a lot of people. It's more notable for how often it was licensed. I mean, it was ridiculous. Den var ju verkligen suggestiv stämningsskapande och visas ju då vara faktiskt perfekt för att använda i reklamfilmer. Det liksom speglar tiden alltihopa när internet fullständigt tar över. Musik sprids på ett nytt sätt, man lyssnar på ett nytt sätt. Och den där skivan på något sätt fångade hela den tidsandan. Ända sedan debuten med albumet Go 1990 har Richard Melville Hall, mer känd som Moby, varit ett av de största namnen inom elektronisk musik. Moby är på många sätt och vis själva definitionen av en alternativ artist. Ändå är det just han som gör det legitimt för dagens artister att förknippas med reklam. Bakgrund i hardcore punk, vegan, dricker inte, tar inte droger. Väldigt politiskt engagerad. Han kunde ändå ha sin övertygelse kvar samtidigt som hans låtar dök upp och hördes i olika reklamfilmer. Så att jag tror att den är verkligen banbrytande för den nya tiden. När Play släpps 1999 står skivindustrin inför sin kanske största utmaning någonsin. Fildelningstjänsten Napster har snabbt blivit ett begrepp och skivintäkterna minskar i takt med att den illegala nedladdningen ökar. I got really lucky because Play was released when the internet was fast enough to download one song but too slow to download a whole album. So a lot of people would download one song, like it, and then go out and buy the album.
lot of musicians were doing perfectly fine with radio and MTV. So the major labels and musicians thought that they could ignore licensing music to movies and TV shows and advertisements. But then radio became smaller and more conservative, MTV stopped playing videos, and there just became fewer ways for people to hear music. Utan draghjälp från MTV och kommersiell radio tvingas artister och bolag hitta nya sätt att nå lyssnarna. Och numera är intäkter från områden som streaming och reklam en nödvändighet. As the record business has completely fallen apart, all the musicians and all the record company people who swore that they would never license their music are bending over backwards and doing everything they can to license their music. Johnny thinks the world would be right if he could buy the truth from him. Harry says he changes his mind. Därför är det kanske inte så konstigt att skivbolaget Warner Music i London har en hel avdelning som enbart arbetar med så kallad synkronisering, det vill säga med att sälja redan inspelad musik till plattformar som till exempel reklamfilm. Whereas before radio and TV shows like MTV or Top of the Pops in the UK were so dominant in terms of what successful artists, but now the media platforms are much more even. So something like TV advertising or placement in a TV show can be as powerful as the radio. And also I think radio takes a lead from it. So certain radio stations may play a track based on the fact that it's appeared in a TV show or appeared in an ad. So it's quite integral in the ecosystem of music now, I think. Coldplay, right up there. Yeah, Coldplay. And then Paolo is one of the biggest selling albums of the year, I think. Yeah. Rich Robinson basar för Warner Musics licensavdelning som äger rättigheterna till en omfattande låtskatt. Låtar som kan hitta en helt ny publik genom att höras i reklamfilm. Obviously, you know, going back, the Levi's ads did that amazingly years ago. De reklamfilmerna var ju sånt som alla skrev artiklar om. Alltså, tidningen The Face gjorde helt plötsligt artiklar om en reklamfilm. Helt plötsligt kom det en generation artister som upptäckte de här soulartisterna tack vare Levi's reklamfilm. Så att det gör man det bra så blir det verkligen en del av populärkulturen. Tarantino did it where we picked out songs that had either not missed out on public consciousness or flown under the radar and brought them back by putting them in a context and making them sort of emotionally relevant. I think there's been quite a lot of that. We've seen some songs that we've put in ads, you know, been reinvented and brought and start to resell again. And there's a great example of the Cadbury's Gorilla with Phil Collins. You know, that was a massive, it made the song massive again. Att superstjärnor samarbetar med stora varumärken är i sig ingen nytt. Redan 1984 gör Michael Jackson om texten till Billie Jean för en läskkampanj som han själv dyker upp i. Stones gjorde en reklamfilm för Rice Krispies, frukostflingor, där de inte lånar ut en egen låt utan gör en ny låt som handlar om hur gott det är med Rice Krispies frukostflingor. Stones själva skäms ju för det där och försöker plocka bort den hela tiden för YouTube, men den dyker upp hela tiden. Och på 90-talet var Start Me Up en helt ny innebörd. Tiffany och Raymond har drivit produktionsbolaget Tone Farmer i New York sedan 2001.
Som jingelkompositörer har de sett en tydlig utveckling där reklamfilm i allt större utsträckning använder sig av redan etablerade hits. There was Windows 97 with Start Me Up. They paid, I forget what it was, some ungodly amount of money. Yes, some crazy wide. And that was a major deal. I remember when it happened, people were like, oh my God, the Rolling. The funny thing was, it wasn't how much money. It was a little bit how much money, but it was like, oh my God, the Rolling Stones licensed their music. And then Sting made a big splash when he actually appeared in a commercial. That was kind of a landmark moment because, like, not only is it their music, but, like, they're actually in the commercial selling the car. Det finns ju liksom, så att säga, fina artister. Och det finns artister som då har mindre trovärdighet. Den finaste av de finaste artisterna är Dylan, Bob Dylan. Alla rockkritiker knäböjer inför Bob Dylan. Alla tycker att Bob Dylan är den mest kompromisslösa som finns. Han är en stor konstnär. Samtidigt är då Dylan den som mest har bejakat reklamfilmer. Dylan har ju gjort reklam för två olika bilmärken, Chrysler och Cadillac. Han har gjort reklam för Apple. Han har reklam för grekisk yoghurt, för Pepsi. Och kanske mest uppseendeväckande då för Victoria's Secret underkläder. Så att om Dylan gör detta, då blir det helt plötsligt mycket krångligare för dem som enkelt vill dela upp det. De här fina artisterna gör inte reklam och de så att säga mindre fina gör reklam. Så att Dylan har ju verkligen visat att okej, så här, det kan visst vara ett bra sätt att sprida musiken på. Även i Sverige finns det tidiga exempel på artister som har sålt sina mest folkkära låtar till reklamfilmer. I början av 90-talet använde sig en stor ölproducent av stjärnor som Uno Svenningsson, Thomas Ledin och Tommy Nilsson för att förmedla känslan av svensk sommar. Sen på den tiden så drack jag gärna en öl, så att det var inga problem för mig att göra det. Liksom. Dessutom var det reklam för lättöl, då, vilket jag ju fick höra sen efteråt i och för sig, att det är ingen som tror på, det är ingen som är törstig på en lättöl när man ser den där reklamen. Och jag fick väldigt mycket kritik för att jag gjorde den av olika anonyma alkoholister och allt möjligt. Men det tog jag. Jag blev mest glad att någon ville låna min musik till det här. Och jag har ju fortsatt att göra olika saker i reklamsammanhang. Och det är helt enkelt också av ekonomiska skäl. Det är ett jobb. Och nu för tiden säljer man inte så mycket skivor som man gjorde en gång på 80-talet. Så därför har jag öppnat dörrar till andra saker. Liksom. I flygande flöj vill jag resa bort. Och redan 1988 medverkar Thomas Di Leva i den här kampanjen för ett skandinaviskt flygbolag. I flygande fläng kan jag ta mig dit jag vill. I flygande fläng fast jag sitter still. Hello Africa, tell me how you doing. I början av 90-talet gör också Dr. Alban, då en av Sveriges största artister med hits som No Coke och Hello Africa, lite oväntat reklam för svenska Trafiksäkerhetsverket. Hello motherland, tell me how you doing. Tio små mopedpojkar körde till en bio. En körde bilse, sen var de bara nio. Hallå mopedpojkar, titta vad ni gör. Det är många som dör i moped relaterade, så att jag tyckte det var helt okej att göra den reklam, koppla in hela Afrika och Nokok i det. Det var ju väldigt populärt just då bland ungdomar, hela Afrika och Nokok, så det var inte så konstigt att de frågade mig och jag nappade på det.
Vad fick du för respons? Kommer du ihåg det? Mycket respons. Jag tror att hela ungdoms-Sverige kan det låta. Alla ungdomar i Sverige kan det. Alla gymnasieelever, det sprids sig i alla skolor och allting. Alla kan det. Och kan de det och titta och lyssna på vad det är, så kanske vi kan minska på skadan. Hallå mobbe, börja titta vad ni gör. Hallå mobbe, börja titta vad ni kör. In the 90s, it was considered quite sort of dirty being linked to an ad. What's it like today? It's definitely changed, and particularly with younger artists. Younger artists see advertising and TV and film as part of the DNA of where music's heard. I think the dirty selling out word is few and far between now. I think brands are so part of music and the heritage of music is that people don't have that fear anymore. Om man tittar på musikvärlden just nu, 2015, så kollar man vilka artister skulle absolut inte kunna tänka sig vara med, ha med sin musik i en reklamfilm. Jag skulle säga gemensamt för de artisterna är att de inte har fått frågan. Nästan alla säger ja till att medverka i reklamfilmer nu. Just för att det är ett så bra sätt att få sin musik spridd. Att reklam är en effektiv plattform även för marknadsföringen av nya artister är Stockholmsbandet Olora ett bra exempel på. 2007 får de sitt stora genombrott med Release Me efter att låten används i en bilreklam. I am the fire burning desperately, but you're controlling me. Release me. Release Me går snabbt upp som etta på Tracks-listan och några månader senare kommer ett fullängdsalbum. Och lite i skymundan har artisten Maya Hirasawa haft två parallella popkarriärer, en i Sverige och en i andra hemlandet, Japan. I Sverige är Maya kanske mest känd för hitten And I Found This Boy från 2007, men i Japan är det It Doesn't Stop som blir det stora genombrottet. Efter att låten används flitigt i en shampoo-reklam på japansk TV. Just because there's a song about us. I never thought I would sing something sweet. Sometimes it's simple the light, simple when someone just honors. Den låten blev en väldigt stor hit genom att den först började spelas på TV och sen så började spelas jättemycket på radio. Men de flesta kände nog igen låten från reklamfilmen från början. För det gick ju hela tiden, verkligen. Efter framgångarna med It Doesn't Stop har Maya Hirasawa fokuserat allt mer på den japanska marknaden där hon släppt tre album. Samtidigt har hon fortsatt att göra reklamfilmsmusik som den här låten för den japanska motsvarigheten till SJ. I wanna be where you are. Not too cold, not too far. I wanna go. Home. Tjänar du mycket pengar på en sån sak? Så att säga? Jag kan säga att man tjänar väldigt dåligt på att skriva musik till reklamfilm. Vissa gör det till och med gratis för att man får så stor exponering. Det står alltid i hörnet vilken artist det är när reklamfilmen sänds till exempel. Så där får man väldigt lite pengar. Men däremot så har jag tjänat pengar på radio och försäljning av min låt sen. Och eftersom Japan är mycket större, mer folk som köper grejer, så tjänar man pengar på det sättet. Det är inte alltid de mest självklara hitlåtarna reklambyråerna letar efter. I många fall är det också helt ointressant hur känd låten eller gruppen är. I think songs resonate with advertisers because their approach to it is different than a straight up music listener. So they're not just playing the song for the song. Sometimes they do, but they're not always playing the song just because the song sounds nice. It actually is to deliver their message. And I think that's where music and songs that are great for sync and not necessarily the obvious single, but a song that helps communicate a message in 10, 20, 30 seconds that can get something across. Det ser man inte minst på massa indie-låtar som dyker upp.
i olika reklamfilmer. Och sen kan de användas av den uppmärksamheten att de har fått fler lyssnare till att kanske åka ut på turnéer, göra album som är ännu mer kompromisslösa just för att de har hittat sin finansiering. I början av 2000-talet får det amerikanska indiebandet Polyphonic Spree sparken av sitt dåvarande skivbolag. I samma veva hör två företag av sig och vill använda gruppens musik i reklamfilm. Och helt plötsligt vänder karriären. Light and day is more than you'll say. Just follow the day. Follow the day and reach for the sun. We are a band maybe a year, and Apple and Volkswagen wanted to use our song for an iPod commercial. And we were the first band you saw on an iPod. Back in the, when I was in the 90s, you know, I got offered commercials all the time and I didn't do them, you know? And I wish I had it. I need the money, man, to be able to do what I could do. And now it's like bands are dying to get on these things. And but back then, the 90s, you just didn't do that sort of thing. And now it's, I need the money, so I have to do it, you know? Ja, det räcker med att se Polyphonic Spree på soundcheck för att förstå varför bandets motor Tim DeLauter behöver reklamintäkterna. Ja, men det är faktiskt extremt mycket folk på scen. Man är van vid att se kanske ett band på 4-5 pers. Det här är de ju 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, minst 12, 13 pers på scen. In the States we're usually 23, about 23 people. At one time we were touring over here with 28 people on stage. And it was pure insanity, and that's why labels, they couldn't handle the weight of the cost for tour support. So once they experienced that, they'd go, you're out of here, you know? And I get it, you know, if you're not selling enough records, it's a business, man. And they've got to be able to make some money, and they weren't making any money. Polyphonic Sprees Englands turné har nått kuststaden Brighton. Indiebandet med rötterna i Dallas har släppt 5 album under 2000-talet, men är som sagt var mest kända för singeln Light and Day. Låten som först användes i en reklamfilm på den amerikanska marknaden för att några år senare få nytt liv via en reklamfilm i Storbritannien. Got picked up for a Sainsbury commercial here in the UK, and it just, like, they used it for almost 5 years. It was the longest running television campaign in UK history. It lasted longer than I'd Like to Teach the World to Sing, the Coke song. Be adventurous! Men att just Light and Day skulle bli Polyphonic Sprees signaturmelodi var en ren slump. The irony about that song was I wasn't even going to put it on the record. My wife Julie, she said, "You're crazy if you don't put this thing on there." She goes, "It's going on there. You don't have any say so over it." And she basically mixed the record and she put it on there. I just didn't think it fit on the record at the time. But now, my God, I couldn't imagine it not being on there. That song is huge. I mean, it's synonymous with the Polyphonic Spree. So I've been a photographer for as long as I've been a musician. För några år sedan flyttade Moby från hemstaden New York till Los Angeles. Idag har han slutat turnera och ny musik skriver han hur och när han vill. Något han kan kosta på sig efter de enorma framgångarna med albumet Play. För inte nog med att varenda spår har sålts till film, reklam eller tv. Exponeringen gjorde också Moby världsberömd och skivan till en oväntad storsäljare. When Play was released, I was convinced that it was my last record. I was going to go back to university, probably get my PhD in philosophy and become a philosophy professor, because that's what I'd studied in university before. And I thought, like, oh, I'll move to the suburbs, I'll teach community college, make music in my spare time. And then all of a sudden, I became a rock star. And maybe this is not something I should admit, but I loved it.
It was so much fun. Like all of a sudden, I was getting invited to parties with movie stars, and I was dating movie stars, and I was meeting heads of state, and I was, you know, I would play a concert, and after the concert, the prime minister would be there. And this was considering, in my mind, I was a failure who was should be teaching community college somewhere, to be dating movie stars and meeting heads of state. It was really exciting. So did you turn down a lot of offers at the time, you know, that you know, companies that wanted to use your music? Did you say no at some points? This is not what I want to be associated with. There were a few times where I said absolutely not, but the old punk rocker in me really loved the idea of, let's say, like licensing music to a car commercial, getting the money, and then using the money for environmental causes. You know, it's sort of like a Robin Hood type thing. Because what I realized a long time ago, if you're a musician and you say no to a licensing request, they're still gonna make the advertisement. You know, so your no doesn't accomplish much. But if you say yes and you take the money and give it to different environmental organizations or animal welfare organizations, that seems a lot more interesting to me. And so it's almost like using corporate money to fight against corporations. Talet var radion viktigast på 80-talet MTV. Och om Buggles hade släppt sin stora hit idag så hade den kanske handlat om reklam istället för video. What's Jacob Dylan's band? Remember Wallflowers. The Wallflowers played in the conference room of an ad agency two or three songs for 20 executives. Just this is like when they used to go play for the program directors at radio. I mean, it's the same thing. They're playing for the people that are the gatekeepers for specifically music and commercials, but culture, you know? So in that sense, I mean, ads is the new radio in a way. I mean, that's absolutely. I say that all the time. Advertising, and not just advertising, movie scores, TV shows, it's the new radio for music and for new artists. Yeah. På 80-talet tar robotarna över filmduken på allvar. This ship would be a great robot to have. It doesn't want to hurt anybody. It doesn't want to kill anybody. I design your eyes. I nästa avsnitt av Retro handlar det om artificiell intelligens. Shall we play a game? Om en framtid som snart kan vara här. Vi ses då. Sure shot, sure to make the body drop. Drop it, no copy, yo, no corners, a co-op. Temper rays stretching, quenching the door. Vilken är den bästa reklamfilmslåten någonsin enligt dig? Diskutera på hashtag SVT Retro.